Dag 19, 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. En man, en mamma, en mor, en pappa, en far, är, en syster, en bror. Grammatik. Genitiv. En kvinna, 2 kvinnor. En kvinna, 2 kvinnor. En kusin, 2 kusiner. En kusin, 2 kusiner. En farmor, en mormor. En farmor, en mormor. En farfar, en morfar. En farfar, en morfar. En farbror, en morbror. En farbror, en morbror. En faster, en moster. En faster, en moster. Min mamma, min mor, är en kvinna. Min mamma, min mor, är en kvinna. Min pappa, min far, är en man. Min pappa, min far, är en man. Lägg till ett S så blir det genitiv. Mammas barn. Min pappas mamma är min farmor. Min pappas mamma är min farmor. Min fars mor är min farmor. Min fars mor är min farmor. Min pappas pappa är min farfar. Min pappas pappa är min farfar. Min fars far är min farfar. Min fars far är min farfar. Min mammas mamma är min mormor. Min mammas mamma är min mormor. Min mors mor är min mormor. Min mors mor är min mormor. Min mammas pappa är min morfar. Min mammas pappa är min morfar. Min mors far är min morfar. Min mors far är min morfar. Min pappas, min fars bror är min farbror. Min pappas, min fars bror är min farbror. Min pappas, min fars syster är min faster. Min pappas, min fars syster är min faster. Min mammas, min mors bror är min morbror. Min mammas, min mors bror är min morbror. Min mammas, min mors syster är min moster. Min mammas, min mors syster är min moster. Min morbrors och min mosters barn är mina kusiner. Min morbrors och min mosters barn är mina kusiner. Min farbrors och min fasters barn är mina kusiner. Min farbrors och min fasters barn är mina kusiner. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.